Vi säger hej och god morgon, Anders Wennman. Tack så mycket. Från sajten Gratis i Stockholm kommer du, och du är en sån kille som har totalkoll på Stockholm. Ja, på det som är gratis. Ja, det stämmer. Mm. Det... Hur kom ni på grejen liksom? Vi upptäckte att det saknades en sajt som samlade alla de här gratisevenemangen på ett samma ställe. Mm. Och sen tog det ett halvår ungefär från idé till genomförande. Och så nu är ni igång liksom. Nu är vi igång sedan ett och ett halvt år tillbaka ungefär. Det är snyggt. Och så delar ni med er av tipsen här i Radio Stockholm också. Vad har du att bjuda på nu då? Ja, den här veckan är en verklig blandning kan man säga. Blandat och gott. Och vi börjar med, på fredag så kommer ett riktigt stort evenemang dras igång. Och det är Europamästerskapet i ung företagsamhet. Som involverar 33 delegationer från 31 länder i Europa. Mm-hmm. Och de här ländernas olika bidrag i tävlingen kommer att visas upp i montrar i Kungsträdgården. Och ja, det här är, jag tror att det kommer sprudla av energi och kreativitet och företagsamhet i Kungsan i helgen, eller på fredag. Det är spännande att se vad de har hittat på, alla de här också, alla goda idéer. Och man kanske kan få en idé som man kan vidareutveckla också. Precis, visst, man kan inspirera. Om inte annat så får man nog lite inspiration. Mm-hmm. Och det är i Kungsträdgården nu på fredag mellan 10 och 18. Okej, okay, hela dagen där då. Ja. Mm. Och på fredag drar även Pride-festivalen igång. Och i år är det lite speciellt eftersom Europride hålls i Stockholm. Mm, det är lite längre än vanligt också. Det är lite längre, 10 dagar i år. Och det väntas mängder av besökare från hela Europa. Och det här är även första gången som Stockholm Pride arrangerar en filmfestival. Och nu görs den i samarbete med Stockholm Queer Filmfestival. Och det kommer att visas en mängd olika kortfilmer med HBT och queer-tema. Bland annat kommer den tyska stumfilmen från 1919 att visas. Och den sägs vara den första filmen som porträtterar en sympatisk och öppet homosexuell man. Se där. Mm. Och jag är lite dålig på tyska, men den heter någonting som Anders als die anderen av regissören Richard Oswald. Spännande. Men annars är ju Pride-festivalen, den är ju inte gratis, den kostar pengar. Nej, det finns massor av evenemang som sagt, och det mesta kostar pengar. Men det finns några godbitar som är gratis, bland annat den här kortfilmsfestivalen. Ja. Och det är på Klara Biografen och Studio 3 i Kulturhuset, fredag till söndag den här veckan. Mellan klockan 12 och 15. Det är bara filmerna som visas mellan 12 och 15 som är gratis. Mm-hmm. Därefter kostar det pengar. Okay. Kan vara värt att komma ihåg. Ja. Sen går vi vidare till lite sportaktiviteter. I början av nästa vecka drar damtennisturneringen Nordic Light Open igång i Stockholm. Och för att värma upp och locka stockholmarna till tennis så kommer en stor del av Kungsträdgården att ägnas åt tennis nu i helgen. Och det finns möjlighet att prova på tennis och chansen finns att spela mot några av turneringens stjärnor. Och de kommer också att komma dit och värma upp lite grann inför sina matcher. Men vad trevligt att de visar upp sig på det viset. Ja, och de kommer även spela rundtennis, har jag hört någonting om. Rundtennis? Ja, inte rundpingis, utan rundtennis. Så det låter väl spännande. Mm. Och det kommer även arrangeras lite olika tävlingar där så man kan vinna biljetter till turneringen. Mm. Och det är i Kungsträdgården, fredag till söndag den här veckan. Hela eftermiddagarna fram till klockan 18. Sen går vi vidare till de som gillar stand-up comedy. Och det är en av Stockholms absolut bästa stå-upp-klubbar som hålls varje söndag på Big Ben Pub på Söder. Ja, just det, där i hörnet där på precis, hörnet Renkännas gata och Folkungagatan. Och där brukar det ju vara etablerade stå-uppare som varvas med rookies. Och normalt sett så brukar 8-10 komiker köra varje gång. Oj, det var mycket. Och det är alltså en gratis grej? Det är en gratis grej, precis. Kul. De brukar köra ett set och sen paus och sen ett set till. Mm. Och trogna gäster på Big Ben brukar ibland få vara med om riktiga höjdpunkter. De skryter själva lite grann med att den gången den kanadensiska världsstjärnan Jason Rouse kom spontant förbi för att möta den svenska publiken. Eller den gången när Magnus Betnér ägnade en halvtimme åt att häckla Björn Gustafsson på scen. Och gissa vem som hade vägarna förbi just den kvällen. Oj då, Björn Gustafsson. Precis, och man kan väl lugnt säga att Magnus blev lite snopen när Björn Gustafsson klev upp på scen. Tyvärr var inte där då, men han sett det på nätet. Men nu är just den sekvensen när han kliver upp på scen, den är bortklippt då. Mm-hmm. Men jag var där första gången i söndag så kommer det definitivt gå dit igen, det kan jag garantera. Mm.
Och så ett sista tips också. Sista tips. Och nästa tisdag, den 29 juli, så kommer YTF, Yrkestrubadurernas förening, att arrangera en stor visfestival i Kungsträdgården. YTF bildades redan 1971 och initiativtagare till den här föreningen var bland annat Fred Åkerström och Cornelis Vresvik. Så det är en ganska anrik förening det här. Och, ja, måste man säga. Man kan ju hoppas på att föreningen har fortsatt lite i samma anda. Så det finns en stor chans att det här blir en höjdare. Det är upp mot 25 olika trubadurer som kommer att uppträda i Kungsträdgården. Nu på nästa tisdag den 29 juli mellan klockan 16 och 22. Ja, vad roligt. Mycket aktivitet i Kungsträdgården kan man summera detta som. Ja, precis. Det var lite Kungsträdgårdsspecial idag. Mm, verkligen. Anders Wennman, tack så mycket. Alltid med koll på vad som är gratis i Stockholm. Tackar.